Ax är bra för att slåss med. Morötter. Och ett skepp. Morötter. Men du behöver inte mina morötter med yxan. Ja. Du gör bättre än för fisk och vi kommer ta dubbel ljud från din yx. Hur skaffade du sådär? Mycket. Hur skaffade du sådär mycket? Men vad fan? Var? Hur skaffade du så mycket armor? Nej. Ja, okej. Okay. Så mycket armor. Har du stone? Har du sten? Sten. Då tar jag stone från det här huset. Men jag tar inte den stånet. Jag tänker ta, jag ska ha stån. Jag vill göra en sån. Okej. Jag behöver bara tre mer iron. För att jag ska göra en bucket. Och sen tänker jag mine of the diamonds. Diamonds. Nej, om jag får en bucket lava. Jag ska gå till Nello när jag ska få diamonds. Jag har 10 wood. Ja, vad vill du ha? Men jag har redan bett, jag har redan en spawn point. Okej, jag gör min bucket nu. Åh, var finns det jävla bucket? Där finns det bucket! Vadå? Mycket shit? Jag trodde du sa, mycket shit finns det? Jag tänker göra en ny yxa, för att min kommer gå sönder snart. Så jag har gjort en bucket och en ny yxa. Och det sista iron. Okej, nu tänker jag gå ner och mina. Nej, diamonds. Jag tänker mina diamonds. Diamonds. Jag har iron pickaxe, jag har iron shovel, jag har iron sword, jag har iron axe. Vadå? Och jag har armor. Och med två, jag har iron chestplate och iron leggings. Jag har mycket iron. Ja. Bara, nu går jag. Nej just det, kan du skaffa torches? Nej, jag kan göra 9. Jag kan göra 9. Okej, kan du? Nej, jag kan göra 1. Oj. Jag kan göra 9 om jag... Var... Kom till det i grottan, jag minar ner till diamonds. Till död en av grottorna. Jag bara... Och det är lätt... Okej, nej, det där behöver vi. Men jag minar ner redan. Till diamonds. Jag tänker gå till eller vad heter det? 13 slash boll. Diamond. Var är du? Är du i en grotta? Ja. Okej, är det grottan jag är i? Nej,
Vilken jag vill se. Eller nej, nej, det kanske är den. Jag vill se. Jag vill se, men... Men hitta den jag är i. Om du vill komma ner till och hitta diamonds. Vill du inte ha diamonds? Ja, men det är min rekord på min iron. Jag tycker helt tokig. Diamonds är bättre än iron. Är det? Ja. Diamanter är bättre än iron. Oh. Nej, vill du joina in? Okej, men då får du köpa en mobil. Är det okej då? Är det okej att du kör på mobil? Okej. Men då är det okej. Man kan bara göra... Jag har den här. Här, okej. Så. Så. Jag minar diamonds nu. Och, nej, nej, men diamonds är bättre än iron. Nej. Men alltså, om man vet tänker att komma till nether, så då är det vet iron. Så man kan bara vet ta 2 iron buckets. Och sen så lägga iron vatten. Oh my gosh, jag förlorar för mitt vatten. Men vad fan? Ja, om man inte har lava i vatten. Men vad fan, har du Ja, jag har, eller jag så eller jag har en viss bomb. Det är natt, ska vi sova? Nej, men vad fan, jag behöver... Ja, oh, det var så waste. Så mycket waste. Nej, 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 inte. Du behöver inte sova. Nej, jag är på 12 nu. Oh, no, mine after diamonds. Oh, nej, men jag förlorar mitt vatten. Jag var noob. Men det kanske finns mer vatten i en sån här. Oj, oh, jävlar vad coola de nya glockorna. De vill hitta stall. Okej, de har sett mycket coolare ut än förut. Grottorna. Jag har hittat en grott. Eller den ser ny ut. Jag har inte hittat en sån där kristaller. Vad är man med kristaller? Ingen, men diamonds är viktigast. Ja, men det är, eller... Ja, det är typ det enda. Det är mycket en hål. Det går in i en ny cave som jag aldrig har varit i. Det är lava. Nej. Det är en del lava. Jag håller på att rinna. Jag har ingen hink vatten ner, för det är fan. Så där blir jag dumma skiter jag. Varför är du in? Ja, oh, just det, var... Jag vet att... jag har inget jävla vatten ner. Men jag kan hjälpa dig med diamonds. Nej, nej, jag vill hitta diamonds. Jag vill inte ha iron, jag vill ha diamonds. Nej, diamonds. Du kan få ner iron i morgon. Och diamonds. Kom ner till grottan då. Jag vet inte vilken. Du kan nog hitta den. Det är en av de här villagen. Jag har vad gör du? Tänker du köra det? Jag kommer ner ens gå. Kollar du på... Nej, titta på den. Den kan stängas av, tror jag. Eller landningen. När du laddar upp... Kommer du in? Nej, det är studsavslutningen till för lång tid. Va? Jag står du det? Jag kan i alla fall göra en ny jävla... Testa igen. 2 arrows. Okej, jag tror att jag kan också göra... Kan du hitta mig? Nej, jag tror att jag kan hitta göra en mål arrow. Men vad fan... Let's go.
Då får jag väl mina upp igen då. Dodging arrows. Kan vi komma in eller inte? Teleportera mig, jag kan inte komma ut i den här jävla grottan. Jag kan göra det. Nej, men det kommer inte vara snabbt. Men jag vill ha en smälta. Kommer du teleportera till mig eller jag kommer teleportera till dig? Ja, jag kommer. Jag ska kanske inte det då. Åh, varför? Kul! Kan du göra en pickaxe åt mig? Mm.